Jag tror det funkar. Då det håller på att komma ut. Fast jag ser ingenting. Så snart jag kommer komma till verkligheten. Tack att ni fick så jag kom tillbaka hem. Nu kan jag fortsätta att göra normala videos. Yay. Jag stänger dörren. Jag är verkligen glad att jag fick 5 prenumeranter. Undrar vad som skulle ha hänt mig. Jag skulle ha fått 5 tummar upp. Jag tror det skulle kanske ha varit lika bra. Så. Det. Jag tror det här har varit en av mina bästa videos på ett. Det har varit en bästa videos som jag har gjort på ett tag. Så tack för det. Där ja. Nu ska jag sätta mig ner och byta kanal. Det är inte byta kanal och börja jag göra Fall Guys videos för att jag har fått 36 prenumeranter och jag sa för kanske 2 månader sedan att när jag får 35 så kommer jag göra en Fall Guys kanal, så ja. Hoppas att jag sitter och har en bra dag. Hej då.